Hej! Nu har vi Jakob Söderqvist här. Tack så mycket! Du har precis landat i Alicante, Spanien och vi är uppe i det. Denia. Ja. Så du har precis kommit hit. Stämmer. Vad händer här framöver? Ja, det är en dryg veckas träningsläger till att börja med och där vi bland annat avslutar lite skarpt med första starten här i Spanien och åker vidare sedan till Mallorca för att köra den tänkta riktiga tävlingspremiären då. Vilket blir ytterligare två starter för mig då. Och så det blir ett block på två veckor med lite skarpare träning i december och eh, några starter för att börja testa på det. Hur känns det att vara med i det här teamet? Ja, det frågar jag mig själv lite hela tiden. Eh, jag har ju aldrig varit i en sån här miljö innan eller ens in i närheten av den. Eh, så det är väldigt mycket jag bara får bara ta in i stunden och bara försöka processa och liksom lära mig vad ska jag förhålla mig till och hur kan jag få det absolut bästa utav det här teamet när det är på den absolut högsta nivån. Liksom. Jag vill ju jobba så strömlinjeformat tillsammans med de här som möjligt och verkligen använda alla res resurser vi har, för det är en otrolig möjlighet att vara här. Eh. Så jag vet inte om jag har, om känslan har hunnit landa den för att jag är för mycket i annat i tankarna eller sådär. Men det, alltså allt jag har reflekterat efter första läget i december har ju varit väldigt goda tankar. Det, eh, jag, är väl, jag känner mig väldigt trygg inför kommande säsong och eh, vill inte vara på någon annan plats. Så kan man säga. Vad är det som, eh, känns det svårt eller? På vissa sätt, ja. Alltså, eh, I den här situationen allting är allting nytt. Jag har, inte, jag har knappt träffat en människa innan jag åkte hit och sen så bara försöka ingå i den här familjen och bekanta sig med alla åkare och personal och liksom soignörer, mekaniker. det är, Man är väldigt ofta ur sin comfort zone lite grann. Och det kan väl upplevas som svårt, men jag är också helt övertygad om att det är där man växer som allra bäst. Mm. När man är lite utanför sin comfort zone. Och det, jag tycker om att utvecklas och det är lite det som är spännande i det också. Det är inte bara en ångest över att det är massa nytt, utan det är ganska mycket som är spännande och exalterande också. Ja, det är ett enormt maskineri på de här lägren. Ja. Nu vet inte jag, men hur många är ni? Vet hur mycket personal som ni är här nu? Ja, jag tror att man ser olika varje gång, men eh, vi är lite färre här i januari än vad vi var i december. I december var vi nog en 130 stycken totalt då, med 61 62 åkare. Och nu i januari är det lite färre. Det är några trupper som är nere på Tour Down Under till exempel och lite sådär. Det är lite mer utspritt, men eh, ja, vi är väl förmodligen säkert över 90 fortfarande som eh, kommer till lagret och det man är inte lyckats plugga in alla namnen. Kan vi inte säga. Och vad var känslan när du signade det här laget? Alltså så, som, mm. det, det, det är ju, som det är just nu så finns det ju bara tre svenska här, proffs ja. på eh, en proffstour. Ja. Eh, och du är med i, i Devo-laget här i Little Trek. Eh, så ni är ju inte så många, så kanserna är ju... Det känns ju som en ny kans. Så vad var känslan när du signade? Jag tror det var väldigt... Det är en storhetskänsla på något vis. Mm. Uh, och jag fick ju ändå tid att tänka inför att jag skulle ta det beslutet. Mm. Som tur var så det inte var... Att, jag skulle inte säga att jag ifrågasatt mig själv så mycket efter att jag hade skrivit på. Utan uh, mm. därifrån så kändes det som helt rätt. Vad skönt, nu har jag beslutat vart jag ska köra och vilken disciplin jag ska satsa på till nästa säsong. Och det allting har ju känts väldigt, väldigt bara intressant och nytt och ja men med landsväg överlag. Jag har ju fokuserat på mountainbike i alla liksom grundsäsonger eh, som jag minns egentligen. Och det här blir ju första med ett annat fokus än det. Och det har ju varit väldigt, det är, det är något som pirrar i en liksom. Det är, det är det och det är väldigt kul att det är tillbaka liksom på ett liknande sätt som när man skulle in i år för första gången eller liksom byta klass eller det är, det är olika saker som exalterar sådär. Men det här året har det inte varit svårt att eh, hålla motivationen uppe skulle jag inte eh, säga. Men det har, det blir många andra utmaningar i hur man ska förhålla sig till det här. Vad, när jag är på träningsläger, jag har, jag har färre ansvarsområden, men det lämnas ut desto större, eller det förväntar ju desto större att jag sköter mina ansvarsområden, desto mer precis. Och bara allt det där att tolka kontrakt och hur de, hur de är skrivna och sen så liksom bara Ta i hänsyn till mänsklig faktor, att det är människor man jobbar med och inte eh, robotarna som ser ut att eller skrivit kontrakten. Bara sådana små saker blir ju sådana som man kan få en klump i halsen av i början och sen så bara svälja och sen komma in i och säga ja, ah, just det, ja men det är inte så farligt. Eller, mm. sådär. Man ska bekanta sig med allting och det har varit så jävla mycket nytt så att det Nej, jag, jag skulle säga att så här långt har jag haft en väldigt bra känsla trots omständigheterna eller vad man ska säga. Mm. Det, ja, jag har en väldigt bra känsla med mig in i nästa år. Vad händer med mountainmarking framöver då? Ja, jag hoppas på att hålla i den. Eh, jag har kollat lite säsongsplanering och eh, ser att det finns några luckor där man skulle kunna klämma in några lopp. Jag tävlar väl då inte under track utan då är det ju på egen egen våg egentligen. Mm. Det är min fritid jag tar ifrån om jag kör lite MTB. Men, ja, men eh, kanske no något långlopp för kul skull, eller svenska mästerskapen. XO hade ju varit väldigt trevligt att köra och det ser ut som att det skulle kunna klaffa. Men eh, det är ju inte prion längre, för nu testar jag all in på landsvägen och det känns fortfarande som rätt beslut. Och hur kommer det sig att det blir ett landsvägsfokus? Ja, jag har väl äh, dels hört från tränare och folk i min omgivning att jag är mer av en landsvägsprofil om man kollar kravprofil. Liksom. Mm. Äh, och att mina styrkor som landsvägscyklist är övermäktig de jag har som mountainbikecyklist. Äh, jag har inte alltid varit övertygad om det och jag har även varit lite jag har lite med mountainbiken. Det behövde ju komma framgång på landsväg med facit i hand. Jag fick ju till några tävlingar och upptäckte så mycket mer av vad sporten handlar om när vi blev ett så mycket mer sammanhållet lag som insåg att vi har ju chansen att köra på riktigt i det här. Och, jag menar, jag, varje tävling jag deltog i förra året på landslagssidan var ju verkligen så här, se och lära. Alltså, jag tog med mig någonting nytt från varje start, för det var alltid ett scenario jag aldrig varit med om. Mm. Eh, och någonstans så var det bara en känsla av att det är så mycket mer att upptäcka och utforska med den här idrotten än vad det är med mountainbiken och jag tror att jag kan komma närmare min potential som cyklist som landsvägscyklist än som mountainbikecyklist. Jag kan känna att det kanske begränsar vissa saker om man försöker spesa sig för just mountainbike-uppgiften landsväg har alla roller att välja mellan och alla typer av cyklister. Om du är tempospecialist eller hjälpryttare eller spurtare eller klassikerspecialist och sådär. där. Det... Någonstans så tycker jag att jag kan verkligen söka min egna väg och gå på ett helt annat sätt och inte passa in i en mall. Det, ja, det, det tycker jag är väldigt coolt. Och vad tror du att du är då? då? Alltså, I vilken roll ser du dig själv ha i ett lag? Naturligast för mig tror jag kommer vara klassiker och tempon eh, med mina meriter i hand eller vad man ska säga. Eh, däremot så vill jag ju verkligen testa lite av allting. Jag vill verkligen dedikera hela etapplopp i en position och eh, se vad det handlar om och bara känna känslan av att köra som ett lag rakt igenom och Ja, men, vara en del av det, försöka vara med som hjälpryttare i backarna så långt som möjligt och kanske hitta på saker i och med min större profil eller sådär liksom skruva på grejer. Och även ja, spurter och sådär har jag utforskat väldigt lite eh, med min bristande bakgrund i landsvägscykel, så det är ju också någonting jag vill gärna vara med i om jag är uppdragare eller om jag vid något tillfälle blir spurtare spela mindre roll tycker jag för jag vill bara samla erfarenheterna av det. Och nej, det... Jag tycker det är spännande för att jag vet inte riktigt vart jag ska gå någonstans. Och det är någonting som exalterar. Förresten, jag tänkte kolla när vi pratade om när du signade med teamet där. Hur var det? Hade du fler lag att välja mellan eller liksom, stod du och valde mellan olika lag eller hur var det där? Jag valde mellan ett par kan man säga. Men det visades intresse på lite olika ställen och sen så fick jag ganska snabbt, ja men färre antal alternativ som kändes ganska mycket överlägset de andra och i slutändan så blev det ju leader track och det ångrar jag inte en sekund eh, så här långt. Det, det är klart, jag vet inte vad det andra är, men helt klart så känner jag mig på rätt plats just nu och det jag tror att det är det som är viktigt. Mm. Eh, och du kommer träna, du kommer ha som tränare om jag har fattat rätt? Eh, inte riktigt. Det är nog jag som har uttryckt mig lite konstigt i någon intervju, men eh, jag, jag kommer fortsätta med Fredrik Eriksson ja. som jag har jobbat med i drygt ett år nu och eh, vi har byggt upp en väldigt bra relation och även hans relation med, eh, han är ju bekant med Mattias och det gör samarbetet ganska enkelt. Mattias kan validera Fredrik för teamet och eh, få eh, teamets förtroende helt enkelt. Så Mattias har en viktig del av det, men han lägger inte upp träningen. Men kommer Fredrik funka som en extern tränare åt dig då, utanför teamet eller? Yes, okay. det stämmer. Det är det som en specialdel det eller? Är det Det är fler än jag som har det. Mm. Men det är väl inte standardiserat kan man säga. Mm. Är det här kopplat till att ni båda är baserade i Falun? Dels. Mm. och men för det mesta skulle jag säga att det är kopplat till mina erfarenheter av att ha honom som en mm. Att det, Han har gjort väldigt många grejer bra som jag, jag känner mig väldigt trygg i hans händer mm. och jag känner mig sällan, aldrig nästan nojig över den träningen jag utför utan vi har en, byggt upp en väldigt god kommunikation och eh, där jag tror att man ska värna om det samarbetet i allra högsta grad. Så nej, det tycker jag känns väldigt bra. Är det viktigt att ha, att ha en tränare där man har liksom klickar med och har en bra kemi? Det? det tror jag absolut. Mm. För att man ska vara bekväm i att vädra alla sina livssituationer, alla sina sändningar på träningar eller var tankar om tävlingar, om man känner press eller stress eller vad det än kan handla om så måste man få vara bekväm med att låta in tränaren ta en del av det. För det är hela livspusslet, en del av träningspusslet. Eh, och det är så många faktorer som påverkar träningen och man måste kunna vara bekväm med att vara så transparent som möjligt, tror jag. Eh, det tycker jag att jag har väldigt väl med Fredrik och jag känner mig bekväm med att han gör rätt saker med ja, de uppgifter jag ger honom. Mm. Han är ju en av Sveriges mest meriterade tränare och tränar ju på en bland annat. Ja, alltså så. Men apropå Falun, kommer du bo kvar där eller kommer du flytta på det eller hur kommer det se ut? Falun kommer jag vara kvar i. Jag har trivts väldigt bra där i de fyra år jag bott där nu. Jag gick i tre år gymnasiet där och sen har jag bott ett år efter gymnasiet nu. Och jag tycker vi har ett väldigt, väldigt bra socialt nätverk för idrottare där. Vi har en väldigt fin gemenskap eh, som cyklister i Falun och eh, det tror jag inte man kan hitta någon annanstans i Sverige just nu eh, på ett liknande sätt. Utan hade jag flyttat från Falun i år så hade det ju inte varit någon annanstans i Sverige så. Och egentligen största motivationen till att stanna i Falun är mycket att det är väldigt många saker som kommer att förändras i min idrottsvardag i och med eh, det här teamet. Och eh, där så vill jag värna om att ha delar av livet intakt så att jag kan komma hem amen, eh, ve liksom några veckor här och där och vara bekant igen, slappna av och kunna processa allting som händer. Jag tror det är så otroligt viktigt att bara hela tiden låta tankarna gå och bena ut dem så att det inte bara sitter och snurrar och bara klustrar ihop sig utan att man verkligen hinner känna alla känslor och verkligen hitta grunden till dem. Och då blir ju en så här väldigt social trygg plats som man har bott på ett långt tag en väldigt bra nyckel i det tror jag. Det, det låter väldigt moget tycker jag. <laughs> jag tror att det är Fredriks influens bland annat som ja. har gett mig den här tiden. Men som du säger, Falun framstår ju mer och mer som en av Sveriges cykelmetropoler. Ja. Ehm, det finns ju Hagströmska där och det finns flera andra profiler som bor där. Men vad finns det med? Alltså, Samtidigt är ju Falun ganska långt norrut. Ja, så det är ju lång vinter. Jo. Så, så vad är det som har gjort att falen har blivit så bra? Det har det blivit sån cykelmetropol? Dels så kommer jag ju ännu mer långt norrut ifrån när jag har flyttat ner från Sundsvall då. Mm. Så jag tycker att jag fortfarande har tre timmar närmare till alla tävlingar och alla flygplatser och sådär. Men nej, jag tror att Falun på något sätt, det, väldigt bra träningsmiljö och det känns som att regionen Dalarna och Falu kommun är väldigt, eh, de tycker om att underlätta för elitaktiva idrottare. Och eh, det har väl skapat det här nätverket DSA som jag är en del av och... Eh, Dalarnas Sports Academy? Dalarnas Sports Academy, precis. Det har ingenting med studier att göra men eh, det är ett, vad brukar de säga, ett en postgymnasial nätverk för elitidrottare. Och det är väl någonting som har stadgat sig ganska väl och dragit många fler elitidrottare som saknar den här gemenskapen i kära Sverige. För jag tror att vi är inte så många så vi måste ju hitta en samlingspunkt någonstans. och Ja, varför just Falun? Det kan jag inte svara på helt och hållet. Det är väldigt bra cykling på, i alla discipliner och det är väl en av delarna i det. Men det känns som att det har bara landat i det på något sätt. Jag har svårt att svara helt och hållet. Falun är också hemåt. Det finns en disciplin som man bara kan köra på ett ställe i Sverige i och mm. det är velodrom. Ja, det Kör du bara någonting eller? Ja, det ingår i min vinterträning. Mm. Det är väldigt bra när det blir bland annat en del träning pass där det är väldigt mycket mer statiska mm. rörelser eller moment där man stillasittande och i samma position hela tiden så kan det vara ganska nyttigt för kroppen att växla upp en gång i veckan och köra lite högkadens i velodromen och jobba lite grann levande med cykeln igen. Mm. Eh, sen cyklar vi förstås utomhus också och hittar vägar runt att flaskor ska frysa och lungor ska kollapsa och det där i kylan. Men eh, velodromen blir ett eh, väldigt roligt komplement med lite fartträning på, eh, i alla möjliga konstellationer. Det känns som att du är en kille som har ganska nära till skrattet. Mm. och gillar att ha kul på cykeln. Definitivt. Hur är lekfullhet en viktig, en viktig del av cykling för dig? Ja, absolut. Jag är väldigt rädd för att tappa lekfullheten eller att... Så här, jag är väldigt intresserad av siffror och intervaller och hårda pass och sådär. Men jag skulle tycka det var jättetråkigt om jag bara blev en starkare cyklist och inte en mer teknisk erfaren cyklist. Jag tycker att det är fortfarande väldigt inspirerande med någon som kan hantera cykeln på ett fint sätt och lekfullheten väver in det på ett perfekt sätt som till skillnad från mycket annan träning kan ge motivation. Och bara ta en halvtimme, jag har gjort det några tillfällen. Jag har ju oftare lekt på MTBM då, men nu när jag cyklar mer landsväg och kanske inte rört en till ben på några månader här och där så har jag ägnat någon halvtimme här och där åt att bara stå och försöka hoppa över några trottoarer eller vända på framhjulet eller liksom bara leka runt och känna att jag lär känna cykeln. Liksom. Det, det tycker jag är en viktig del som jag verkligen aldrig vill släppa. Om man kollar på vad som händer inom cyklingen nu så ser man ju också att de bästa cyklisterna är ju multidisciplinära också. Ja. För att nämna Matthew van der Poel eller Tom Pidcock eller till och med Jenny Rissveds. Mm. Uh, så det, det känns som att det är också en nyckel till uh, framgång idag. Ja, det verkar bli ganska kompletta cyklister av det i uh, många discipliner. Uh, och jag tror att man de behöver jobba lite mer levande i träningen kanske. För det kanske har varit lite väl smalt mm. fokuserat, inriktat. Och det är väl kanske det som har revolutionerat litegrann. Väver man in lite fler grejer så kan det helt plötsligt, eh, det hela stora bilden kan bli lite mer glamorös helt plötsligt. Nu har du lyckats få en ganska eh, stor möjlighet genom att köra i Devo-laget här. Men överlag var det väldigt få svenskar som har kommit ut internationellt. Ganska ja. länge nu skulle man kunna säga. Ja. Vad, nu är det här en gigantisk fråga <laughs> man kan prata i timmar om. Ja, absolut. Men varför tror du att det är så himla svårt för svenska, och jag skulle nog vilja säga svenska herrcyklister framförallt, för det går ju ganska bra för damerna nu. Det är ganska många damer som är ute på många, många lag nu. Ja. Men varför är det så himla svårt för svenska herrar att komma ut i världen? Ja. Jag kan ju bara eh, spekulera med egna tankar och reflektioner och inget ska ju tas som fakta på något sätt. Va? Vad menar du? Eh, Är inte fakta? Med det sagt så tror jag att, jag tror ofta att alla sådana här frågor handlar om kombinationer av saker. Eh, dels så när det har vart dött ett litet tag eller att det inte har tillförts lika många svenska cyklister ut i proffsklungan. Så ser jag väl att det blir ett litet glapp, att det, nästa generation har inte lika nära att se vilken väg tar man eller vilka kontakter söker man och vad gör man av ett bra resultat på en tävling eller hur marknadsför man sig själv för de större lagen i världen. Mm. Sen så blir det ju också en det går ju i vågor och trender allting och alla påverkas av dem mer eller mindre. Så om det inte är så många svenska cyklister ute i klungan så kanske det inte är så många scouter som kollar på svenska cyklister till att börja med. Eh, sen har vi ju haft ganska, ganska svårt att ta oss ut i stor mån egentligen. Det har inte varit så många stora satsningar kanske på att eh, picka ut cyklister. Och det är väl för att cykelintresset generellt i Sverige är ganska mycket lägre än på många andra ställen i Europa. Mm. Att eh, det är verkligen inte gemene man som är intresserad av cykel eh, där hemma. Och det föder ju dels inte fler cyklister. Och sen föder det dessutom verkligen inte mer ekonomiska resurser för förbund eller team som startas. Och så där. Det måste ju vara riktiga nyckelentusiaster som man ska hitta på om man ska få rätt ekonomiska förutsättningar. Och allting samlar väl bara i att man måste liksom få momentum på det. Och det är väl momentum som man har tappat fäste i. Det kanske inte är lika lätt att hålla momentum i Sverige som ett land i Centraleuropa i och med att det är mycket svårare för ungdomsklyster att ta sig ut och tävla med den konkurrensen. Utan vi måste ju verkligen lyfta hela nivån i Sverige så att vi får samma europeiska konkurrens på hemmaplan och känna att vi kan dra till Danmark och Norge och verkligen tävla på riktigt och vara bekväm med det utan att det ska bli en bara jobbig historia och hur man blir droppad från men det är så många olika områden mm. i frågan, men jag tror helt klart att det är en kombination. Sen tror jag helt klart att vi har nått lägsta punkten av inaktivitet på ett tag mm. i proffskrubben. Ja. Så det blir bara bättre från och med nu? Ja, det, det tror jag på. Um... Vad, vad tror du om, de satsningar som eh, Sverigeland Cycling Team? Det är guld Alltså det är ju mitt, det har ju varit mitt forum mm. för att kunna utan att välja och göra ett, göra det till ett tufft beslut om vad jag vill satsa på i min idrott så har jag fått smaka på lite landsväg i min egna takt. Jag vet inte om jag hade blivit jag har åtminstone inte lika fort blivit landsvägscyklist om jag inte kunde gå genom Svealand och testa min väg framåt. För jag var ganska fokuserad på XJO och eh, såg verkligen det som målbilden lite grann. Även om jag någonstans också hade ett intresse av att hålla landsvägsdörren öppen så räckte ju det bara till att åka med Svealand och börja tävla. Men jag är väldigt glad över att de landslagstävlingarna jag har varit ute och köra eh, har varit internationella starter som jag har kunnat dra enormt mycket lärdom utav. Att det har varit återkommande individer som har gästat i teamet och att vi har kunnat byggt någonting från det. Att alla av oss har varit individualister till att vi börjar fatta hur man kör som ett lag och börjar kolla på andra lag omkring och se hur de gör och börja tweaka grejer och verkligen bygga upp det som ett team. Och sen få några resultat och få självförtroende nog att vi har ju faktiskt med det här att göra. Vi är ju inte liksom eh, de här som ska hänga på klungan utan här ska vi ju hävda oss liksom. Mm. Spelar ingen roll vilka det är. Och det, det det har verkligen varit en eh, en resa det där på ett vis. Det har ju varit ganska selektivt utvalda tillfällen för min del varje säsong men de tillfällena har ju varit guld värda mm. för att jag skulle få testa att börja åka med landslaget i början på säsongen i fjol och få lite framgång i Frankrike som leder till att jag börjar fråga lite grann vad jag ska hålla på med och som fortplantade Ytterligare en framgång senare i säsongen. Det är ju Svealand som satte det i relians. Mm. och nej, det det kan nog vara mitt favoritprojekt inom svensk cykel. All heder åt Oscar helt enkelt. All heder åt Oscar. Mm. Och vad är du för dröm som cyklist? Ja. Eller måldröm. Kallar du det. Måldröm. Det är en jätteintressant fråga. Och det är frågan om man ska gå, gå ytligt eller om man ska... Gå djup. Ska ...dyka lite mer. Go deep. <laughs> Nej men så här. Jag har ju varit junioren som har velat bli bäst i världen oavsett vad priset är. Mm. Och haft tunnelseendet som gjort att jag har varit mindre mottaglig från tips och erfarenheter av äldre förebilder. Mm. Att jag har velat gå min egen väg för att jag ska överträffa alla ändå. Och trots lite att jag är unik och speciell och det kommer hjälpa mig. Sen har ju jag fått stryk några gånger. Eller alltså, mitt självförtroende har varit lägre eh, efter ett antal race i slutet på juniorklassen som gjort att jag har växt och tagit mig ur det och fått ett nytt synsätt på det. Eh, idag så värderar ju jag egentligen bara min egen lycka och trivsel. Eh, jag väljer att satsa på cykel för att jag tror att det är ett perfekt forum för mig att hitta min mening mm. som föder min lycka. Och Kärnan är alltid att jag ska vara så lycklig som möjligt men en målbild kan ju bli väldigt meningsfullt och göra eh, stunden här just nu väldigt trivsam och eh, njutbar. För att man känner att man är på väg någonstans. Jag tror vi behöver något lite sånt att kämpa för och känna att vi tar oss någonstans. Men jag tror att insikten är väldigt nyttig. Att inse det, att det är resan dit det handlar om. För det kommer inget nirvana efter man har uppnått månad. Och... Nej, jag vill ha verkligen aspirerat till att leta efter min fulla potential. Och innebär det att vinna vår klassiker eller att göra bra på ett tempomässeskap internationellt? Det vet jag inte idag, men jag tycker det är väldigt, väldigt intressant och eh, meningsfullt att ta reda på vad det skulle kunna landa i. Kloka insikter. Det var djupt. Din älskare, det. det är helt underbart. Det är så bra. Det är härligt att höra. Och frågan. nej. Men äh, den största frågan då. Vad, vad är det bästa med att cykla? Ja. ja. Specifikt cykla. Jag funderar på om man känner sig kapabel. Att man tar sig långa distanser för egen maskin. Att det, det är någon, något stort i den känslan. Att med min egna kraft så tar jag mig från punkt A till punkt B i den här hastigheten. Och det, det är ingen annat medel som kan jämföra med det som bara drivs av mina ben. Liksom. Eller att det blir att man känner att man utvecklar någonting som skulle kunna ta en väldigt långt jag vet inte om det är någon sån där mänsklig instinkt, att man känner sig kapabel att kunna flytta på sig väldigt långt under väldigt tuffa omständigheter. Eh, det, jag tror det är någonting i det som föder ett stort intresse med just cykel. Det att finns en frihet i det där. Ja, det, det är någon frihet i det där. Mm. Och sen så är det en helt annan sak att se det på. Var tävlingscykel och vad det bästa med det är. Mm. För det är också en, alltså landsvägscykel är ju en väldigt unik idrott i sig också mm. med kombinationen av lag och individualism och bara det vackra i att ett, hel, ett helt lag kan offra sig för en enskild cyklist. Inte få någon speciell ära för det, men känna att det är så pass meningsfullt och bara ge det för att lyckas tillsammans fast det representeras av en enskild cyklist. Det är någonting i den ödmjukheten som också är vacker i cykel. Och det är också intressant, för det är ju någonting som många som inte cyklar och inte förstår cykeln mm. inte alls förstår. Alltså det är väldigt många som vet att cykling är en lagsport, så det är en Nej. spännande dimension i cyklingen som man, och som man kanske nästan måste vara med i ett lag för att uppleva också. Ja, jag tror det. Jag behövde vara det mm. innan jag började uppskatta det på riktigt. Mm. Och det är väl det som gör det lite svårt att kanske komma in i sporterna. Mm. det är en akilleshäl också. Att det, är så, det kan vara så komplext med att förstå tävlingscykel mm. på ett bra sätt så att du behöver ge det så bra, liksom, du behöver försöka ganska länge innan det kanske får fäste och att det börjar bli ditt stora intresse. Men när du väl är idéer, kvar i det då är du nog ganska fast. Superfint att snacka lite med dig och här nere i Denja. Nu ska vi ut och cykla. Nu ska vi. Ta en liten runda ihop. Ja. Eh, och njuta av, det är i alla fall varmt idag. Det är inte så soligt men... Det, ja, det är definitivt varmare än förra som jag lämnade bort. <laughs> så det, jag tror det blir bra. Ja. Men lycka till ner. nere. Och lycka till med satsningen, och cyklingen. Och eh, att behålla den där eh, intentionen med cyklingen. Mm. Mm. Det ska jag försöka med.